Hej allihopa och välkomna tillbaka till min kanal. Det är så kul att se er här igen. Nu är det så här att när jag vaknade så kom jag på en så sjukt bra idé. Okej, det kanske inte var så sjukt bra, men det var en idé. Jag tänkte så här att jag skulle gå ut i naturen och måla av lite växter och träd och sånt. Jag tänkte, ja men kanske ta med mig en filt och lite kaffe och så där och sitta ute i gräset någonstans i någon park eller så. Men tror ni inte att dagen börjar med solsken och jag blir jätteglad och sen börjar det spöregna och typ snöa eller vad det nu var. Det känns ju som att det är alla världens årstider samtidigt. Alltså jag fattar inte det här vädret. Men lite dåligt väder ska inte stoppa mig, så jag tänker ändå att jag ska öva på att måla växter. Så jag tänker att jag målar av mina krukväxter. Alltså när jag brukar gå ut och måla, då har jag alltid med mig det här målarkittet som jag har plockat ihop själv. Och vill ni veta vad som finns i det här kittet så har jag en video länkad här nere. Så att ta och kolla in den om du vill veta innehållet i det här kittet. Och även om jag nu inte ska gå ut så tänker jag mig att jag använder mig av det här i alla fall. Så jag får lite känsla av att jag inte är hemma. Sämst. Ja. Nej, men så jag hoppas att det blir finare väder snart så att jag kan göra den här videon ute också. Men det vore jättekul om ni ville måla samtidigt som mig, så att plocka fram era målargrejer och era krukväxter så kör vi. Ja, nej men välkomna tillbaka till köket. Men alltså jag vill egentligen sitta vid ritbordet, men det är ju lite lutat så att det blir lite svårt när man ska måla med akvarell och sånt där, så att jag tänkte att jag sitter här idag. Nu då. Vilken ska bli min första växt som jag ska måla? Det får bli våran lilla avokado här som blir först ut. Stilen jag är ute efter att måla i är typ den här, lite så här floating eller vad man ska säga. Jag älskar verkligen den akvarellstilen. Det bästa med den här målarstilen, det är ju att man behöver inte tänka så mycket, utan att det är mest go with the flow, det är bara att måla. Det kommer inte bli perfekt, men det är det som är grejen. Det är det man vill åt, att det ska vara lite så här slarvigt, typ, fast ändå fint, om ni fattar. Jag ska köra lite detaljer nu på de här innan jag målar nästa växt. Mm.
Oh my god, nu ska jag måla den här. Alltså visst är den cool. Den är typ så här röd på undersidan och har prickiga blad. Alltså det ser ut som en planta från dinosaurietiden typ. Jag tror den heter forellbegonia eller prickbegonia. Alltså moskenfluid luktar så äckligt och det låter så vidrigt när man målar på det. Nu ska jag vänta på att den här moskenfluiden ska torka igen. Thank you.
Det var den sista växten för den här videon och ni ska alldeles strax få se resultatet på alla bilderna. Jag hoppas att ni har tyckt att den här videon har varit rolig att kolla på. Och som sagt så hoppas jag att jag kan göra en sån här video till, typ i helgen eller någonting, där jag kan göra en utomhus. Så glöm inte att trycka på den här lilla klockan nu så att ni får notification när jag lägger ut nästa video. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Och glöm inte heller att trycka tummen upp om ni vill ha fler videor av den här typen. Eller ja, bara om ni gillade den här videon helt enkelt. Ni får ha det superbra, ses vi i nästa video. Hej då! Thank you.